Mikael Flomén, vi möts här i Rosengårds ishall. Vad är det som händer här idag? Idag är det så att ortopeden från Lund och Malmö ska göra upp om vem som är bäst i denna region att spela kyrkortid. Ja, vilka verkar mest taggade inför matchen idag? Ja, det är ju faktiskt så att Lund ser lite vassare ut. Det var lite mer strukturerad uppvärmning och de verkar förstå det lite bättre. Vi önskar bägge lagen lycka till helt enkelt. Det gör vi.